Är inte bättre att du går en kurs först? Jag tror att det är ganska svårt att windsurfa faktiskt. Du har aldrig tänkt på att jag dras till det svåra för att jag gillar att övervinna saker. Hallon, hallon. Hej mamma. Jaha, vad är det här? Det är en windsurfingbräda. Jaha. Jo, jag pratade med Rickard och sa att han och Jasmin kunde stanna på lunch när de lämnar ungarna idag. Nej, men varför det? Det har skurit sig mellan Nora och Jasmin och då tycker jag vi ska hjälpa till. Vad är det som har hänt? Nora märker ju att Karo och Jasmin inte kommer så bra överens. Och då så tar hon sin mammas parti och det går ju ut över Jasmin. Vilket beror på att det är inte så lätt att komma överens med en självbelåten bitch. Nu ska vi ha en trevlig lunch så att Nora märker att ni kan komma bra överens. Okej? Okay? Men Karo, du kan väl inte windsurfa? Ska du inte gå en kurs först? Men du, har du börjat surfa eller Karo? Just. Köpte den igår. Ja. Så nu ska du vindsurfas. Vad kul. Mm. Det är en fantastisk sport. Ja, har du surfat mycket förut eller? Jag har kollat på alla som surfar här. Så att jag kan principen. Ja. Mm. Ja. Jag tror inte man kommer så himla långt på bara principen. Utan, alltså, det är inte alls lika lätt ute på havet som det ser ut härifrån land. Nej. Men du säger det. Jasmin jobbade som windsurfinginstruktör när hon pluggade till läkare. Du hann med det också. Ja, det var under min tid på Karolinska så valde jag att ta ett av studieåren då utomlands på Hawaii faktiskt. Ja, mest för typ, jag vet inte, upptäcka kulturen och lite sådär. Aloha. Humunumunukunukuapua. Något sånt, jag vet inte ihåg. Ja, men då kanske du kan ge Karo en lektion. Nej, men absolut. Jättegärna. Nej, men nu ska vi äta mat och vi ska ha det jättemysigt och trevligt. Ja, men då får du en gratis lektion av proffs. Det är bra. Jag har ju jobbat som windsurfinginstruktör på Hawaii. Hawaii. Ja, men gud. Hörde du hon sa det? Hawaii. Åh. Ska vi ta en lektion då? Nej, nej. Inte än. Vadå? Vad menar du? Nej, men om man aldrig har surfat förut så går man alltid igenom grunderna på land. Det är lite av en säkerhetsfråga kan man säga. På land? Jag började på land. Okej. Okay. Först så tänker vi oss att det är vatten runt hela här liksom. Det är lite svårt att tänka att det är vatten runt hela här. Eftersom det är vatten runt hela där. Precis, men det är mer pedagogiskt att gå igenom själva grundprinciperna på land. Alltså det är en windsurfingbräda, Jasmin. Det är inte Titanic om du tror det. Okej. Okay. Men då gör du som du vill. Helt på ditt sätt. Jag ska inte... Okej, okej! Förlåt, jag menar att jag ska... Men vi gör så. Vi gör som du vill. Okej? Okay? Ja, kör. Okej, okay. Ja, bra. Hoppa upp på brädan. Och sen, nu är du lite framåt. Luta. Och så håller du blicken väldigt, väldigt långt fram så att du har en bra balans. Så någon tajtar till rumpan. Ja, den är jävligt tajt ska jag säga det bara. Ja. Mm. Ja, precis. Och så känner du hela tiden att du liksom åker med vågorna. Känn balansen och känn liksom själva svikten. Känner du den? Har du den annars?